God morgon! Det är julafton och min ugly Christmas sweater is på. Alltså, jag vet inte om ni ser. Den passar ju mig som hand med handsken. Alltså det här är ju så typiskt mig. Det är ju någonting hela tiden. Och I will tell you det senaste. Jag har under några veckor haft lite ont i min fot. Och haft ont liksom här på utsidan av foten. Och även här fram. Alltså här. Och så har jag trott att jag bara haft typ en förhårdnad där framme på tån. För att jag... Ja, men det har gjort ont liksom. Så har jag trott att det varit en förhårdnad och bara, åh, jag måste göra fotboll någon dag. Men jag har liksom inte hunnit. December har varit. Det har gått så fort och det har varit så hektiskt och det har varit så mycket. Och så, jag är en person som aldrig går utan strumpor liksom. Jag har det konstant. Men jag satt på toa häromdagen och jag hade precis duschat så jag hade inga sockar på mig. Och kollar på den här stackars foten. Som då dessutom, jag vet inte om jag har sagt det, men jag hade ju den här inflammationen i nagelbandet på stortån. Det fick jag ju en salva mot och det blev bättre. Och det har kommit tillbaka. Yay. Så det har jag nu igen. Och så har jag då ont på andra sidan. Och såg till min förtvivlan att jag verkar ha fått något som heter skräddarknuta. Och jag kan lägga en bild här. Men när jag ser min fot och bara, vad är det för en knöl? Det ser liksom ut som att jag har fått hallux valgus på båda sidor nu. Så min fot ser ut så här. Och sen går det liksom ut och in. Jag tror inte att det är jättebra. Men vi har så jävla mycket på jobbet just nu. Så att jag orkar liksom inte ens gå och kolla upp det. Och få någon dom att du kan inte gå på jobbet med. Nej, det funkar inte riktigt just nu. Så att, ja, jag vet inte fan. Den är inte bra. Men det är vad det är. Jag... Jag ska ta tag i det i januari tänker jag. För att nu är det bara... Är det julafton idag om jag inte sa det? Jo, det tror jag. Det hoppas jag. Det är julafton. Klockan är 08:30. Och jag börjar jobba 09:30 idag tror jag. Kanske ska jag dubbelkolla det. Ja. 09:30 till 14:00 ska jag jobba bara. Men jag sa det att jag jobbar gärna julafton istället för juldagen. Så jag blir ledig imorgon istället, vilket känns asskönt. För nu har man... Jag är också, har jobbat hela den här veckan, 7 dagar. Så att man kommer ju vara jättepigg så här julaftonskväll, fira med familjen. Och därav känner jag absolut att jag behöver... Jag tänkte jag skulle skita i att träna idag, men jag tror att jag måste nästan åka och jobba, åka till gymmet en sväng och sen åka hem och duscha lite snabbt bara innan jag ska iväg till min syster. Jag slutar ju 2, så att jag tänker att det räcker att jag är hemma hos dem vid 17:30 kanske. Så att det blir gött att hinna köra ett litet träningspass. Jag får ju lite energi utav att träna och jag kommer behöva det verkligen. Men jag har en liten julklapp som jag tänker att vi ska slå in. Så det var väl min fot helt enkelt. Den är, det är ju tydligen som någon inflammation i leden där, så att den är varm och den gör ont. Men Det går, det funkar. Men det känns. Och sen har jag jävligt ont i ryggen efter den här
veckan på jobbet för att vi har haft så otroligt mycket att göra. Så att, kul. Jag ska vara i kassan idag så att vi får se hur det går. Det var länge sedan, jag har typ knappt varit där sedan i somras. Så att jag känner att man kommer inte ihåg alla nummer och de har bytt varenda jävla nummer, insåg jag när jag satt där någon timme sist. Så att det kommer väl vara helt amazing. Men till paketen, jag slog in dem häromdagen. Jag köpte ju faktiskt, jag hittade allting på Gekos och det har ni ju sett i föregående haul. Så att de har jag slått in, men jag kom på när jag beställde från ett ställe senast när jag skulle ha nagelgrejer, så lyckades jag beställa dubbelt utav den här. Så att det är sax och någon skrapa och någonting mer. Och så den tänkte jag att den kan jag skicka med, för jag har ju redan en sån här, det är en dubblett. Och det är skitbra att ha till det nagelkittet då som jag ska ge till min systers dotter. Så att den ska jag slå in, och jag orkade inte, jag var hemma hos mamma och pappa igår kväll. Och jag bara, har ni lite inslagspapper? Mitt ligger ju liksom under sängen i sovrummet. Och så ska man ha ut en sån här plastback under sängen. Och så är det en sån här mellanrum från sängen till väggen. Så man får liksom snirkla upp den här lådan. Inte jättesmidigt. Så att jag orkade inte ta fram det här pappret igen. Så jag fick lite papper med mig från mamma och pappa. Så den ska jag slå in. Sen är jag färdig med alla knappar. Men det är lite synd också. För jag slog in det här paketet och satte liksom, det här är ju ett, det här nagelkittet. Och så har jag ju köpt tillhörande då borttagning och tånagellack. Så jag satt dem upp på och satt snöre runt. Och nu vill jag ju få fast den här också. Så frågan är, ska man lossa lite på snöret? Eller kan man få in den där under kanske? Snöret sitter inte jättehårt. Kolla, det kanske går. Jag kanske löser det. Vi får se. Vi provar. Ja, det blev lite snett då va? Men skitsamma. Wow, ja, men det blev ändå, jag vet inte fan, men alla paket i ett i alla fall, det känns ändå nice. Och detta är liksom alla paket jag ska ha med mig, det känns asgött så att det inte är så många. Så nu blir det en liten lugnstund innan det är dags att åka till jobbet. Ta något att äta faktiskt, jag är lite hungrig. Vi fick ju lite snabb en dag och det blev ju direkt till slask, vilket blev, sen blev det kallt, så blev det is, och nu är det en stor isbana hela över. Så, ja, jag har mina föräldrars bil och jag kom precis på nu när jag skulle dra, klockan är 9:15, att jag kommer nog behöva skrapa bilen. Så nu känner jag mig lite sen till jobbet helt plötsligt. Eller vet du, jag börjar med 15:15. Ja, ja. Men jag har det. Det går liksom inte att cykla just nu. Så det är därför jag har den. Kör vi. Helvete med. Men nu drar vi. För så
den här tröjan är så ofantligt ful med det här, alla olika färger. Men nu är jobbet avklarat och vi har haft kopiöst mycket att göra. Med tanke på att det ändå är julafton. Jag har varit jättemycket kunder. Och nu är klockan 2:30. Så vi fick ut dem relativt snabbt, men den var väl 20 över när jag gick från jobbet. Så nu ska jag köra ett snabbt, enkelt, härligt axelpass i tanken. Jag har köpt ett flak med Oasis. För att de är så otroligt goda. Kaktus. Mm. Så det blir det. Och så lite ryggpass. Så jag ska börja med min rehab. Men först och främst måste vi ha på lite musik här inne. För att det är kusligt tyst. Träningen går ganska bra faktiskt, helt okej. Okay. Jag kör lite lätt idag för att jag känner mig lite sliten i kroppen och det har varit många träningsdagar. Skål på det! Jag har ju ändå Kalle här på gymmet. Åh! Oh. Kallt! Alltså det är 3 plusgrader och pissväder. Alltså det regnar och är skittråkigt i denna stad. Men jag tänkte också att jag hade hur gott om tid som helst. Men nu är klockan 4. Jag pratade med min syster för en stund sedan och hon sa ja, men de andra kommer nog vid 4:30. Så att jag får väl satsa på att vara där 5 i alla fall. För då ska tydligen tomten komma. Så att det är väldigt tråkigt att missa det. Men jag tänker att jag ska inte hålla på att sminka mig och fixa håret och grejer idag. Utan jag ska bara åka hem. Ta en dusch. Kanske borsta håret. Det var trevligt för det insåg jag att det gjorde jag nog inte i morse. Och ja, men klä på mig någonting enkelt och sen dra, för att jag är redan trött och jag känner att jag vill inte att det ska bli en sån julafton till klockan 3 på natten. Men nu drar vi hem då så att vi hinner med någonting här. Alltså det var så länge sedan jag körde bil, jag tror jag sa det innan, men fy fan vad det är nice. Jag älskar att köra bil. Uff.
Alltså, jag har tagit en dusch och jag köpte ju ett par svarta jeans för ett tag sedan. Jag drog på mig dem nu och de är ju lite för stora i midjan. Så sist jag var på GK så köpte jag ett skärp. Jag provade det i butiken och tyckte att det här blir nog jättebra. Nej men alltså skärp fan är ju för stort. Ja, jag får bara ha det idag men sen måste jag nog göra ett nytt hål i det. Alltså... Så nu är byxorna fortfarande för stora i midjan. Jättebra! Härliga tider. Det är liksom... Ja, det ska ätas julmat idag om man säger så. Det är nog så smått dags att dra. Mamma har ringt så jag ringer upp henne igen. Så jag ville. Om hon svarar. Klockan är 16:30. God jul! God jul! Är du hemma? Ja, jag tänkte dra nu. Är ni hemma? Det är bra. Nej, vi tänkte så här, vi hade tänkt att cykla upp. Mm. Men det är ju sånt skitväder, så vi tänkte att vi kanske kan få åka med dig. Ska jag åka hemifrån nu då? Och hämta er? Nej, det är ingen brådska, vi är här. Ja. Ja, så kom det när du en månad. Ah, ja, men ni är redo liksom. Vi skulle väl ändå vara där 16:30. Ja. Pappa ligger på soffan så att vi är strax klara. Ja, ah, men jag packar ihop mig så åker jag med en stund där. Ja, bra, bra. Bra, bra. Hej, hej. Ja, jag kan ju förstå. Ja, mamma har ringt typ 3 gånger och min bror har ringt 1 gång. Så, vad bra. Men jag tänker att vi är ganska redo. Jag orkar inte hålla på och fixa mer än så här. Jag tog på mig ett svart linne bara och så den här härliga jultröjan. Jag tänker att det är väl ändå dresscode på att man ska ha jultröja. Och julstrumpor, of course. Så nu har jag packat ner tofflor för att jag fryser om mina fötter alltid. Och så alla paketen. De får jag skulle ha med mig. Så jag tänker att jag klär på mig, går ner till bilen och så åker vi. Klockan är ändå 16:30 så att det blir nog ganska lagom. Fan vad snabb jag har varit. Hallå? Jag är utanför på parkeringen nu. Ska ni komma ut eller ska jag komma in? Du kan nog komma in om du vill. Slipper du vänta eller för vi är nog fast parkering eller? Jag håller på att klä på mig nu, men jag kommer innan du slipper sitta där då. Men snackar vi 5 minuter eller snackar vi 3/4? Nej, jag tror det är mer än 5 minuter faktiskt, alltså, helt ärligt. Jag är inte klar, men då kom. Ja. Okej. Okay. Ja. Alltså, jag tyckte att jag höll tiden superbra nu. Vi skulle ju vara där vid 16:30. Nu är klockan 16:45, så jag tänkte det är ganska lagom att åka nu. Men, nej men de är inte klara. Så att då går vi väl in och ser om vi kan mata på dem lite. Här är på baksidan! Där, skynda! God jul, skolan! God jul, fingradella barn! Ho, ho, ho! Tomten är väldigt gammal och har väldigt mycket att göra idag. Ho, ho, ho. Så du ska bara lämna klappen på säcken till dem, eller? Tomten har en liten förkylning och kanske lite charlatanfeber. Ja. Så tomten kan lämna av lite paketer. Då vill vi inte ha in dig. Jag måste tyvärr gå ändå och ha mycket att göra ikväll. Okay. God jul, God tomten. God jul allesammans. Tackar, tackar, tomten. Titta! Åh, tomten glömde alla paket på Nordpolen. God jul allesammans! God jul! Den är så... Ska du inte släcka dig? Jo, det kanske... Pappa har inte ens hunnit ta för sig. Du, pappa? Ser du stora själv? Vägen
i världens snyggaste brallor. Men alltså, det här måste ju ändå vara årets julklapp. Fucking amazing. En pyjamas med lussebullar. Lite roligt, för min syster skickade en bild på sina barn. Jag fick den här pyjamasen utav min syster med familj. Hon skickade för några veckor sedan en bild på sina tre barn. Alla hade sån här lussebull pyjamas. Och jag bara, oh my god, en sån ska jag också ha. Det ska jag köpa när vi åker till Gekås. Och då svarade hon, ja men vänta lite, tänk på vad tomten kanske kommer. Jag bara, nej men man vill ju vara säker på att man får det, så att jag får nog köpa det själv. Hon bara, ja fast kanske ändå vänta lite. Jag bara, aha. Typ först då fattade jag bara, ja, så då kände jag att jag blir asbesviken om jag inte får det. Och så fick jag den. Så, den är så mysig. Men vi har haft en superhärlig, mysig julafton med bara min systers familj och så farmor, farfar och mormor, morfar till barnen då. Och så jag och min bror. Det har varit jättemysigt och ätit gott. Ätit, alltså, den här pepparkakscheesecaken som vi käkat efterrätten och vi har haft de senaste 3 åren tror jag på jul. Och i år var jag så här, jag kommer inte om vi inte får den. Så att det är en ny tradition och den är så fucking god. Det känns som jag skulle kunna äta upp hela. Mm. Så att ja, vi har haft superhärligt. Och jag har även fått lite andra grejer med, så jag tänker att jag ska faktiskt lägga mig upp soffan. Klockan är ändå 11 nu. Så jag ska lägga mig och ta det lite lugnt och kolla på någonting på tv. Så tänker jag att jag kan visa lite imorgon vad jag har fått för smått. Vi köper ju trots allt inte julklappar till varandra, så jag vet inte varför jag har fått massa julklappar. Men det har jag, så att vi hörs igen imorgon. God morgon! Idag är det ju då juldagen. Jag har varit uppe en bra stund. Jag vet inte varför jag inte kan sova, men klockan är 8:35. Jag har varit uppe och gjort kyckling. Och tänkte att men den kan stå och puttra. För den tar ett par timmar, så att den kan stå en stund. Och så kan jag somna liksom, det spelar ingen roll. Men jag har inte lyckats somna. Jag har legat och redigerat och sen har jag startat Sims, för det är aslänge sedan jag spelade det. Och nu har jag fixat lite frukost. Jag hade bara 3 av det här brödet kvar, så att det blev en toast och en macka som jag har kört i toastjärnet. Och jag trodde ju senast jag gjorde toast, vilket också var första gången jag provade det nya järnet, så trodde jag att den här haspen skulle ner. När man klämde ihop den liksom. Det skulle den nog inte, för att den mackan blev ju helt... Den har aldrig varit så platt alltså. Helt otroligt. Den blev stenhård. Men nu blir det nog bra, hoppas jag. Så ska jag visa vad jag fick för fina grejer igår. Men sen med först ska jag äta. Och se om jag hittar någon Sims-challenge. För det är mycket roligare att spela om man har något mål med det liksom. Nu är det väldigt många dagar senare och jag tänker att ni ska få se lite vad jag har fått. Ja, vi byter ju inte julklappar, så att jag vet inte riktigt varför jag har fått det här. Men ni såg ju pyjamasen jag fick. 10 av 10. Sen har jag fått ifrån gymmet. Jag har fått en liten låda. Och med hand- och fotkräm. Superbra. Det är jag konstant i behov av. Med doft av vanilj, grapefruit och pepparmint. Och ifrån jobbet har jag fått lite spa-dag. Superbra. Jag har fått ett par glajer.
av mamma och pappa. Vi ska ju åka skidor nu då. Så jag har fått ett par skitsnygga med rosa band. Jajamän. Jag är dock asotaggad på att åka skidor. Jag vill ju inte skada mig om man säger så. Det här är faktiskt inte, alltså grejen är att de här grejerna har legat här för att jag tänkte jag ska spela in det här. Så jag har faktiskt inte öppnat den här på grunden. Ja, den här lådan var inte öppnad och jag har fått en liten påse då så jag kan förvara dem i. Och här verkar vara extra glas. Ja, det är nog... Nej, det är plast på insidan. Då är det väl ett rosa glas, antar jag. Jag tycker ju att det här var asnice. Men svinbra. Vi ska ju också på... Vi ska på fest i helgen och det är after ski. Så frågan är om man ska använda sina nya briller nu då. Jag lär inte få så mycket användning för dem annars. Ja, men nu så sitter de där de ska. De är så jävla stora dock om man inte har hjälp på sig. Jag kan inte... De är ju större än min framtid. Men det blir jättebra. Se om jag har med mig dem på lördag. Jag tänker dock att jag ska ta det väldigt lugnt på lördag. Tänker just i talande stund att jag ska inte dricka utan jag ska... Vi ska ha fest på gymmet. Så jag tänker kanske att jag... Med och käka lite och så sådär och... Sen kanske jag går in och tränar. Och ser om det är tillåtet. Och till skidresan då. Så har jag även fått en jacka. Och ni kommer få se den här mer på och sådär. Sen när resan kommer tänker jag. Det är en svart sån här anorak. Så vanlig svart och sen så är det ju då bara dragkedja ut och så en ficka här. Skitbra att ha en ficka på magen, man får plats med asmycket grejer. Och den här var jag med, det var så roligt när jag öppnade det här paketet för att jag bara, mjukt paket, vad kan det här vara? Och vi var ju på Gekos 2 veckor innan typ och köpte då bland annat den här. Så jag visste ju att jag skulle få den och ändå blev jag lika överraskad. Jag bara hade verkligen glömt det för att det var så mycket de veckorna. Sen fick jag lite typ digestiverkex och ost och saft och sylt lite så. Som har behövt stå i kylen, of course. Och sen har jag fått en liten sån badpuff. Och lite torkade fikon. Jag vet inte om jag tycker om det, men jag får prova. En mascara ifrån Lancôme. Den var inbrottssäker, men ja. Här har vi en deodorant. Clarins. Nice. Och sen har vi lite... Shampoo och balsam. Superbra grejer. Bara bra saker. Och ja, som sagt, jag hade inte förväntat mig något. Så jag är supernöjd. Och om det är något jag har glömt så är det för att jag verkligen har börjat använda det. Så ja, jag vill bara säga tack för att ni har tittat. Förlåt att den här videon kommer upp liksom i mitten på januari. Men det har varit lite mycket i mitt liv. Men nu ska jag försöka uppdatera lite mer. Det kommer en video snart igen. När jag berättar om en stor utmaning det här året. Som ni ska få vara med på.
Det blir en resa. Puss och kram, ta hand om er. Ses vi igen i nästa video.